Jag fick kolla vilket datum det var på telefonen. Jag har glömt vilket datum. 21 fredag idag igen. Fredagen den 21 januari 2022. Ja, jag tänkte snacka om en sak idag, men först tänkte jag berätta en grej som jag såg, en intervju med David Bowie som jag tyckte var lite rolig. När han började så skulle han, hette han ju David Jones. Men precis när han skulle börja liksom, när han kom igång så var det ett band som hette The Monkees som slog igenom, och han sångaren där, tror jag det var, han hette David Jones. Så David Bowie tänkte, shit, då får jag kalla mig inte annat. Så att jag kallar mig för Tom Jones istället. Och då slog Tom Jones igenom, It's Not Unusual. Och då blev det David Bowie istället. Liten anekdot bara. Tyckte det var lite roligt. Ja, alltså, och idag fredag 21 januari var det. Har det snöat, lite snö kvar på marken, lite kallt sådär. Ja, känns lite ljuvligt. Idag tänkte jag snacka om whisky. Jag har precis börjat, ja, jag har hållit på med whisky länge, men jag har precis börjat provsmaka det på riktigt. Jag fick en fin bok i farstads present. Och då började jag läsa den, och då tänkte jag får köpa en whisky, testa. Och då började jag köpa den här. Jag blev förvånad över lite där kvar i den. Då kommer jag inte säga fel. La Prouf. Ja, ni säger själv. Ja, den är lite rökig, jag gillar ju det. Men jag måste ju säga att jag har inte lärt mig någonting. Man ska ju lukta på det. Ja. Kraftfull och rökig doft med toner av sot, släkta grillbriketter, sågspån, rågbröd och skokräm. Ja, kanske. Röket är det i alla fall. Prova. Ja, whisky, rökig. Smaken är balanserad med torr rök, vanilj, päron, kokos och gröna växter. Nässlor, spenat. Jag måste träna mer på det, men som ni ser, det tar på whiskyflaskan. Jag tror det var det hela. Jag tackar för mig och önskar er en fantastisk härlig helg. Ändå fredag. Skål.